Jag säger 1, 2, 3. Ja, jag har redan börjat. Ja. Anton, vi kollar hit. Anton. Nu jävlar. Nu. Var det skärpt? En gång till då. Det var inte så ont alls, det var svärm. Ja, men du går ju fan lagt. Nej. Ja, det kan du göra. Nej. Nej, det ska du inte göra. Gå inte så nära nu. Det gjorde inte ont, sa du. Oj!